Så alla där hemma, jag har ett viktigt meddelande för er. Det här är inte vilken gissa som helst. Vi har hämtat folk hela vägen från Norge, Oslo, Norge. De är här för att representera deras enade nation, rött och blått, Harald Sigurdsson. Ikväll ska ni få se gissa norsken. Jag skiter om man säger norsken eller norrbaggen eller norrmannen eller norrkvinnan. För mig heter det gissa norsken. Njut av videon, det är 4 äkta, 2 fake. Hej hej! Hej, välkommen! Tack för det! Vad heter du? Jag heter Henrik. Vad sa du? Jag? Jag? Jag! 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 Nej, det är norska videon. Norska? Det är norska videon. Okej, okay, jag heter... Jag heter Henrik. Henrik. Okej, okay, välkommen Henrik. Hur gammal är du? Tusen tack för det. Jag är 28 år gammal. Jag förstår vad han säger. Jag förstår också. Jag gillar det. Henrik, det känns som att du är så här nära Sverige. Kan man typ säga det? Ja, ganska nära Sverige. Jag kommer från Oslo. Oslo är inte nära. Oslo is the capital. Och the capital är nära Sverige. Huvudkapital är alltid centrerat central, i mitten. Yeah, central, du kan inte vara nära då. Är du flinke på geografi? Rinkeby. Vad säger han? No, Rinkeby. No, please. Jag är bra på geografi. Är du det? Sverige. Och capital, den är mitt i. 1990, vänta. Nej, 1994. Antoine sa 1942, är det det du menar? Det är det jag menar. Han sprang utanför dig där, va? Banger. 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 Okej, okay, men förstår du vad vi säger? Nej. So you want us to speak English instead? Nej, svenska. Nej, men förstår du svenska? Man förstår ju inte. Förstår du svenska? Jag förstår svenska. Ja, men det är inte svenska. Jag förstår dig. Förstår du norsk? Du har gjort en egen, vad heter det? Det är en egen, vad heter det? Ett eget språk. Men Bram, gör bara på slutet. Testa, gör det. Det är inte så. Ser man på slutet? Fiske. Där, testa. Kasta. Prata med han nu och sluta med hela tiden. Jag ska suga hästes är det så? Vi ska gå nu. Ja, bra. Här han säger ja. Är det? Ja, det säger vi ofta i Norge. Jag ska suga häst. Jag visste inte det där. Ja, jag visste inte det där. Vi visste inte det. Okej, men fett kul. Hej. Jag har klart till 10 direkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9-10, okej. Okay. Han sa 9-10 bram. Alltså, vet du vad han gjorde nu? Ha. Vi gav för mycket info när jag sa det här. Sluta med Han har ju avslutat allt med 8, 7, 9, 10. Nej. Ser man nej? Nej. Okej, shit. Ser man nej på norska? Nej. Nej. Okej, vad heter du? Jag heter André. Heter du André? Ja. Det är fan om inte norsk namn. Ja, inte heller Henrik. Henrik är fett svensk. Jo, Henrik är norsk namn. Det är det faktiskt. Bram. Det är faktiskt ett norsk namn. Okej. Okay. Men vad heter det? André är inte norsk namn. Det, alltså. Jo, det är André. Nej. André? Nej. André, okay. Vart kommer du ifrån? Alltså stad? Jag är från Fredrikstad. Fredrikstad. Vi har Kristianstad, de har Fredrikstad. Vart är Fredrikstad? Det är en halvtimme från Oslo. Uppåt eller neråt eller vänster, höger, alltså... Nej, vänster. Vänster. Så du är in mot mainland? Alltså, man tror du har gett info nu. Yani, wow, du är lite smartare än nu. Du är från centrala Norge? Nej. Jag är bytt utanför. Men bra, Oslo är den... 30 minuter från Stockholm. Yani, det är han i Eskilstuna, Bram. Du är från Västerås, yani. Ja. Hur vet du det där? Oh. Hur vet du att Västerås existerar ens? Hur? Tänk om jag bara ljög där. Vänta. Tänk om jag bara ljög. Han visste, så han är från Sverige. Men du kunde mycket det här med Västerås. Man har lyssnat på Ricky Rich, eller? Ja. Du lyssnar på Zatta E också, visst? Ja. Ja, bror, exakt. Från Västerås. Alla är därifrån. Nej, förstår men, du? Ja. Det är norska, de lyssnar på svensk musik faktiskt. Ja, det är habibi. Okej, jag har en fråga till dig Bram innan vi går vidare. Okej, om du är skitarg på Hassan. Och du ska säga, jag kommer så sönder dig. Hur säger du på norska? Jag kommer slå dig i stycker. Blir du rädd? Nej. Nej. Så om du blir arg på någon där ute. Du ska slå dig. Är det det där på riktigt du kommer säga? Ja. Alltså, om du sa det där till mig, vet du vad jag skulle tro att du har sagt? Oh my god, hej, jag älskar det också! Nej, så här.
Kan jag få en kram? Okay. Förstår? Alltså ja. Det är på den nivån. Men shunon vill slå sönder mig. Ja, på riktigt, alltså du är skitarg. Du, jag ska banka ditt huvud i väggen. Jag ska banka dig gul och blå. Alltså okay. Du ska slå döda mig med slag. Hur säger du det på norska? Jag ska slå dig stycker. Jag ska slå det där är typ jag vill pussa dig på kinden. Jag ska slå dig. Jag ska slå dig stycke. Varför ska du stycka? Jag ska alltså, slå stycke. Jag säger bara, jag ska slå dig din jävel. Jag ska, vänta, jag ska slå dig stycke. Och stycke, jag ska slå dig i stycke. Vad är han, bror? Ja, han står en gång och väntar. Är det Kimbo Slice eller, bror? Jag förstår inte alla. Nej, jag gillar inte det där. Jag vill bli rädd. Vi går vidare till nästa. Direkt Bram, du har värsta fejden. Och det där är inte en norsk fejd, Bram. Det där är ingen norsk fejd, men innan vi börjar med norsk fejd. Innan norsk fejd. Det där är ingen norsk fejd. Det där är en fejd av en orten barber. Okej? Okay? Och utöver det, du är för stilig för det här sammanhanget. Alla. Tack så mycket. Tack så mycket. Okej, du har en chans, Bram. En chans. Wallah, jag tar ut dig. Om du åkt från Oslo, jag skickar ut dig, Bram. Tack så mycket. Sjung Hallands låt. Haaland. He is Hassan blue like his dad. Hassan is blue like his dad. Han bara, Hassan is blue like his dad. Jag hörde Hasbulla blue. Det är Haaland. Sajterna inne i park, eller? Nej. Det är fel land, Kan någon här Hallands låt? Jag tror André kan. Ljug inte André. Kan inte. Henrik, kan du Hallen sluta? Alla i Norge kan. Ge han den. Okej, kan man höra? Hallen, stort skrejda Hallen! Hallen! Det där är Hallens slut. Det där? Åh gud, du gick upp nu. Där. Du är från Norge? Ja, du är från Norge. Men, fan, kan du inte Hallands låt? Nej, jag gillade inte det. Vad heter du ens, bror? Abbe. Ahmed. Ja, nu spelar ingen roll vad han heter. Ahmed, kan du ge mig... Abbe. Heter folk Abbe från Norge, taggar ifrån. Taggar ifrån, bra. Nej. Vad är hela namnet, Abdullah? Nej. Abdullah. Abbe. Men vad är hela namnet? Gabriel, yani. Han sa Jani. Jani. Bro, du är från Södertälje alltså. Du fan är mig från Södertälje. Du har kusiner i Norge kanske. Jag är icke från Södertälje. Vilken skälla. Han sa Ö. Ni har hört oss Ö på norska. Jo. Ödegard. Nej. Det är en osynsträck. Ödegard. Ödegard, exakt. Inte Ödegard. Jag tror man säger Ö. Icke från Ö. Det sista. Okej. Okay. Majoriteten av tjejerna från Norge. Vad heter de? Fride. Ja, det är nog rätt fan, det där. Okej, vad heter? Nej! Chilla. Det är Silje! Det är Silje! På riktigt är Silje! Hej, Halland! Bekräft, är det Silje? Det är Silje, ja! Det är Silje! Ahmed! Abbe! Chilla. Abbe, okej, nu är vi kommit till finalfrågan. Du har använt alla dina livlinor. Okej. Okay. Du har inte ringa en vän och det var Henrik där uppe. Okej. Okay. Du har inte vi röstar 50-50. Vi har gjort det åt dig, Silje. Nu bror, jag vill veta vad är det man säger till killar? Alltså, det här är en kille på den är en kille. Nej. Jag belong to the street. Du vet inte tyvärr. Henrik, kan du ta mikrofonen? Är du snäll? Vad är det man säger till en kille? Säger man det är en kille? Det är en gutt. Det är en gutt. Det är en stor gutt. Gutt, grillen, bra. Vilken gutt? Nej, det är gutt. Gutt, bra. Men mamma säger båda. Säger man båda? Ja. Vad betyder gutt? Ja. Kille. Så om du vill säga nu att Josef är en fin kille, kan du säga det till honom? Josef, det är mycket fin. Nej, säg till han. Josef är en fin kille. Jussi, du är mycket fin. Nej, men han säger fel. Du ska säga gutt. Jag sa ju att du är en fin kille. Och du sa inte ens det. Du hoppade över till fin. Jag gillar det. Vi kan gå vidare. Vidare alla. Hej! Hej! Hon sa hej. Ja, norska guzzar, de brukade vara hej! Fattar du, så här riktigt kawaii-fasoner. Vet du hur våra tjejer, alltså Sverige tjejer säger hej?
Vad händer bror? Därför det är så kul att få höra en riktig tjej. Vad händer Bram? Så det är skönt att få höra en tjej säga yani. Hej hej! Hej hej! Kawaii! Vad heter du? Jag heter Benedikta. Men det är såhär... Fejka din dialekt. Nej, jag driver. Du kanske heter så. Alla, du är äcklig, Josef. Fuck, heter du på mig? Jag driver. Ah, heter okay. Du Benedikte? Benedikte. Yeah. Är det ett vanligt namn i Norge? Jag vet inte helt själv. Är det? Henrik, är det? Ja. Are? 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 Nej. Nej, okej. Är Benedikte ett vanligt namn för norskor eller folk, alltså här, typ, alltså Ja, det är bägge egentligen. Det är väldigt norsk och så är det också utlänningar som också heter det. Wow, okej. Okay. Hör du bara, utlänningar som också heter det. Hon kan ljuga om allt det där och hon har sagt helt gibberish. Eller det kan vara sant, men vi kommer aldrig veta. Okej, okay. Men om du ute, har du festat någon gång? Ja, har du festat? Ja. Okej. Okay. Så du är ute på en fest, det är disco, alla... Ja. Okej. Okay. Alla dansar. Sen det jättesliske kille, han kollar så där på dig. Vad säger du? Vad ska jag säga nu? Alltså om vi nu så här, en kille han kollar på det så här. Det är så där äckligt, du vet. Om vi ser till exempel, ew, jävla äckel, så ser vi på svenska. Hur ser ni på norska? Vad f*** är galt med han? Vad är galet med han? Galet med han. För oss, hur ska man säga? Alltså, ska man säga det? Det går inte. Google Translate? Translate till vad? Vad betyder det? Hur fan är galet med han? What the is wrong with him? Oh. Hon la den där. Okej, jag gillar det där. Vad heter att gå till nattklubb på... Norske. La oss gå till klubben. Ska ta till klubben, nej. Jag hade inte försökt följa med, jag blir lite så triggad så jag vill följa med det, man blir sugen. En högtid i norske, i Norge? 17 maj. 17 maj, ja det! 17 maj, det där är arriba, det är espanol, det där är espanol. 17 maj, por favor. 5 de mayo. Mhm, si. Alltså 10 maj snart, visst? Jag vet inte, 5. Skitsamma nu. Vad är det för högtid? Det är grundlovsdagen. Grundlovsdagen? Ja. Vad är det? Grundlovsdagen? Ja. Men vad betyder det? Det var då vi fick eget land. Eget land? Ja. Alltså det har varit kurde. Ah, förlåt, jag menar inte så. Alla, jag menar inte så, Hassan. Jag menar inte så. Wow, what the fuck? Jag menar inte så. Okej, så ni fick ett eget land. Nej, det var King Harald som blev king of Norway. Det var länge sedan det där. Vi fick eget land. Harald Sigmundsson. Sigurdsson. Yeah. Vad heter du? Cecilia. Ja, Cecilia är norska namn. Cecilia är väldigt. Cecilie. Ja. Förstår du hur man ljuder där? Hon la in en E på slutet. På namnet. Hassané. Hassané, nej det där blir poäng i paradiset fram. Nej, Cecilia är faktiskt norska namn. Okej. Okay. Vart i Norge är du ifrån? Jag är från Sarpsborg. Salzburg. Du är österrike. Sarsborg. Okej, fy fan vad trevligt. Vart ligger Sarsborg? Det ligger typ 1 timme och 20 minuter från Oslo. Oslo? Ja, allt är runt Oslo. Nej, längre väck från Oslo. Vadå, vart är det? Det är lite mer på Bonelandet. Alltså Eskilstuna? Typ samma. Varför pratar från Stockholm? Ja, jag är härma bara, jag vill komma in i aura. Okej. Har jag sån aura? Är det någon som är från andra städer förutom 30 minuter eller en timme från Oslo? Kan du räcka upp sina hand? Fram Norge så här litet, hur långt vill du gå fram? Det är avlångt som Sverige. Nej, det är, vi är strumpan, de är i skon. Fattar du? Men vart skor hon är på det? Ja, det finns inget fram. Men på tal om skor, nämn en känd artist från Norge. Känd artist. Kanske någon i rap då, Sisko. Sisko, ja faktiskt han är stor idag. Ja. Är han stor? Ja, jag vet det, men det känns stort. Det låter som Niska från Frankrike, man kanske bara tog han snabb. Bam. Kan du sjunga en av hans låt? Nej, men jag kan text, alltså jag kan det ena ordet, Pakurabane och sånt. Ja, ja det går det till. Pakurabane, det är parfym. Är det? Ja. Jag kan inte texten. Ja. Kan inte texten. Det var jätteoriginellt. Jag vet inte, alla tycker ja, det originellt. Var fett originellt, så Pakurabane. Uff, okej, okay. Men där du kommer ifrån, är det mycket invandrare? Sarpsborg? Ja.
Altså, det er blanding. Det er alt mulig. Ok, hva er det gettot i Norge? Ja, det er kanskje Grorud, Holmlia, ja, de stedene der. Er noen av dere fra de områdene? Det er shots fired, jeg sier bare. Hur ser man på norska shots fired? Skott fyrt. Kanske är skudd där fyrt eller något? Ja, du skottar i fyrt. Det är som att jag pussar dig på pannan. Skott i fyrt. Okej, ska vi gå till nästa eller? Hej. Hej. Okej, hej. Vad heter du? Jag heter Havi. Havi, vad tycker du om skotts fyrt? Jag har inte någon kommentar. Ingen kommentar, vi håller det enkelt. Men är du, alltså är det på riktigt som man säger, är det ghetto där? Det finns inte något ghetto i Norge. Det finns inget ghetto, alla är snälla va? Lite som Sverige, fattar du? Jag tror folk tror det. Folk tror det är ghetto för det är många utlänningar där. Okay. Men det är inte ghetto. Okay. Det är sån wannabe. Men ja, okej. Okay. Vad är, okej, okay, vad är för någon ungdom från förorten? Tänk 20 bast. Tjej eller kille, det spelar ingen roll. Vad är det vanligaste jobbet de jobbar med? Snälla, det är inte som Sveriges jobb, ja. Från där jag bor så är det väldigt många som jobbar inne på barnvärnet. Barnvagnar? Barnvärn. Ja, vad är det? Barnvakt? Nej, alltså visst. Barnvärn? Ja. Vad är det? Vad är det? Visst ett barn är i mycket trubbel med familjen och så vidare, så är det liksom inne i en institution och då ska du hjälpa dem. SOS, ja. Barnhem? Jag vet inte, Henrik, är det SOS? Ja, men det är SOS. Det stämmer. SOS. Så alla frågar Henrik. Oh my god. Hon sa precis att alla ungdomar som är 20 bast, de är inskrivna på SOS. Nej. Jag sa de flesta från mitt område jobbar inom barnvärnet. Jobbar inom offentliga sektorn. Men varför om det är kriminellt där? Inside till inside. Det är det de är före vår tid. Nej, det är inte kriminellt, men man vill bara hjälpa för det blir kriminellt. Okej. Vad heter det? Avhopparverksamhet. Det är typ jag har hoppat av kriminalitet och jag försöker stoppa folk. Ja, det är typ samma sak. Okej. Okay. Kan jag få de tre största städerna i Norge? Okej. Okay. Oslo, Bergen, Trondheim. Ja. Trondheim, det är där vi är Trondheim. Jag står mellan Trondheim och Stavanger. Du får inte säga Oslo för du har hört det hela dagen. Så Bergen. Stavanger. Det är sant, jag har hört talas om Stavanger. Finnmark. Ja, men alla gator där är efterstäder i Norge. Trondheimsgatan, Oslogatan. Ja, jag har inte tänkt på det, ja. De är smarta i Husby. Okej, i Sverige har vi Zeinas Kitchen. Hon är känd kock. Ja. Har ni någon känd kock i Norge? Oj, vad heter? Ja, vad den heter? Det är Jamie Oliver? Nej. Halland? Bror, han lagar mat och gör allt. Jag husker inte vad han heter, men han är med i ett show som heter Barnas restaurang. Barnens restaurang? Ej, det här är allt han med barn! Det är barn, alltså! Nej, men han är vuxen, men jag husker inte vad han heter. Han är vuxen, okay, jobbar med barn. Okej, okay, han är vaccinerad, okej. Okay. Okej. Han är vuxen! Han är vaccinerad. My bad, okej. Okay. Då går vi tillbaka till det utöver då, inte kock. Är vår största influencer Bianca Ingrosso, alltså influencer? Du vet vem Bianca Ingrosso är? Ja. Okej, vad heter eran Bianca Ingrosso? Första som kommer upp i huvudet mitt är Sofia Elise. Sofia Elise? Mm. Det låter som drottningen. Bianca då Opsia, ha? Det där låter som någon norsk drottning eller prinsessa. Är det? Vad gör hon? Hon har varit med på reality show, så hon är sån... Som? Reality, alltså... Paradise Hotel. Paradise Hotel. Något sånt. Okej. Ja. Paradise Hotel. Det är nog nice. Ja, men då så. First round. Eller Isabel Rad. Isabel Rad. Ja, henne känner jag till. Hon har varit med på Paradise Hotel. Ja. Aha, okej. Okay. Men du vill försiktig, jag kan så allt deras, alltså. Kolla, vår kändaste, Bianca Ingrosso, hon gör värsta, bror, en egen. Och deras kändaste är Paradise Hotel, bror, jag... Men det är Norge är litet. Nej, för Norge är större. Men hon har sin egen kläskollektion. Ha? Kläskollektion. Wow. Okej, men då, på tal om kläskollektion. I Oslo, har du varit där? Jag är från Oslo. Okej, hur många liter olja finns det där? Vad vet jag?
Norge lever på olja. Det er fakt. Men jeg vet ikke hvor mange år. Fakt. Jeg er 19 år, jeg jobber ikke innenfor oljeindustrien. Du er 90 år? 19. Okej. Sista grejen. Kan du härma en svensk? Herman, alla får göra det där. Vänta, kollar du på MFB? Ja. Okej. Herman någon av oss tre och vi ska gissa vem det är. Okej. Kom igen, you got this. Det är satt mig on the spot. Och så vad gör du, bre? Det var Hassan. Vem var det? Det är Hassan. Ja, valla gissa rätt. Ja, jag kände igen min röst, alltså. Vad gör du, bre? Okej, skitbra. Okej. Hej, Henrik. Hej. Han sjöng Hallands grej skitbra. Ja. Och nu vi har påbörjat en grej med den här rundan är att säg någonting på svenska. En mening. Inte på så här. Jag ska inte härma någon, eller? Kan du härma någon? Jag kan inte härma någon. Och vet du varför? Kolla hur jag ser ut då. Här sitter jag i en Björn Borg tjocktröja och jag har precis spelat golf. Ska du ha mig cancelad i hela Sverige, eller? Oj! Oavsett vad det gör så blir cancelad. Så jag ska vara smart den här gången. Smart! Ja. Så då ska jag tala som man gör i Danderyd. Nej, gubbe. Vad menar du? Wow. Det blir skumpa, mannen. Ska du spajma? Nej, vet du? Nej, kolla. Jag säger så här. Jag svär på Gud. Om inte det var han. Men om någon gjorde det där. Om det var André eller Ahmed. Eller Abbe, förlåt. Då direkt om en veteran igen. Från Sverige. Men det här, du är jätteduktig på det. Det är vad jag tror. Tack så mycket. Shit. Han påminner mig om Kingsman. Vet du vad? Ja, han den där huvudpersonen. Han var duktig. Kan du chocka oss med ett ordspråk? Till exempel här i Sverige ser vi kasta ett sten på glashus. Means, krama inte tre gånger för den fjärde leder till något annat. Fattar du. Alltså, förstår du? Det är ordspråk. Du vet vad ordspråk är, va? Ja, jag är svenska, så det är ingen fara. Aha, okay. It's a world language on English. Sign. Tack så mycket. Okay, det blir skitbra. Kan du, stage is yours. Det är bättre med en ful i hånda än 10 på taket. Det där lät fett djupt. Säg igen. Det är bättre med en ful i hånda än 10 på taket. Ja, om du har en ful, du kan ha 4 på taket. Exakt det. Han sa om du kan ha en fru kan jag fyra på taket. Google Translate. Kan du göra det på svenska eller? Ja, absolut. Okay. Det är bättre att ha en fågel i handen än 10 på taket. Okej, den där var tjock bra. Wow. Den där var fett bra. That was deep. Det var jättedjup. Ja, verkligen. Ja. Shit. Okej. Okej, om du är ute nu och går med dina killar, med dina killkompisar. Ni håller på att gå nu och ni ser ett tjejgäng gå på andra sidan. Och sen en han ser är vad fina guzzar. Hur säger man det på norska? Då ska du ha guzzar. Nej, du säger på norska. Nej, på norska. Ja. Guzzar betyder absolut. Tjej alltså. Da kjører jeg direkte oversatt da, i stedet for å bruke jente, så bruker jeg det man bruker på østkanten i Oslo. Ja. Hva sier man i øst? Fine mæber. Fine mæber! Ja, det der låter fett, så snuske. Det der låter turkisk, ja, mæber! Nei, det der er snuske, så er riktig ekkel grad. Mæber! Och vad säger de i andra delen av Norge? Får du fina jenter? Och säg till Hassan, du är en fin kille. Du är en fin gutt, Hassan. Hey, det där är sexuellt. Vadå, jag har en fin gutt? Ja, det var lite mycket blickkontakt. Och den är liten! Hvis jag ser upp hit kanske, du är en fin gutt, Hassan. Hassan, du har en fin spegel och du ser runt, eller vadå? Du har en fin gutt. Jag har en fin gutt. Average. Bra, man har ingen gött. För er som inte förstår, gött på svenska betyder rumpe. Och det är det. Skräcke. Men på riktigt, nej, det där han sa till guzzarna. Vi säger till exempel, alltså slisk killar säger så här, ha tjokat, värsta götten. Exakt, exakt. Så ni säger, vad var det? Mäbi. Mäbi. Vad sa du? Vad sa ni? Arigato. Sine! Vad säger ni?
fine mæber. Fin mæber, ok. Men, altså, det er trakasserende, men enda på et respektfullt sätt. På ett skitfint sätt. Se, jeg skal hjelpe dig. Altså, forstår du? Istället for, jeg skal hjelpe dig. Ja, det er så typ. Fine mæber. Tänk att nu jag ser så här, jag kommer göra så. Ja, det är typ så. Okej, vi går vidare till André. André, vad heter du efternamn? Restad. Restad? Restad. Restad. Mm. Vad är det vanligaste efternamnet i Norge? Ja, det är Restad och sen så har du ju... Hansen och Jansen och sånt. Okej, okay, och den här sen, du vet, det är ju, vi har det i Sverige också. Andersson, Eriksson och så vidare. Vad är, alltså, vad är innebörden med det för folk från Norge? Ja, det, du säger ju Jensen och Hansen. Ja. Men jag vet inte varför det är sån är... i slutet. Ja, du förstår inte vad jag menar, tror jag. Jani sen, det är att du är efter, du föds efter. Henrik är din farsa, Jani. Men droppa den svenska grejen, kan du säga någonting på svenska? Ska vi gå ut? Varför rör du på huvudet såhär när du ser det? Vad var det där du är? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut betyder ska vi gå ut? Kan du ge oss ett ordspråk? Ja, vi har inte så många... Jo, ni har. Ni har såg på Google. Jag såg på Google. Topp 50 ordspråken är det. Och du hörde inte den vanligaste så här, tala i silver, tiger, guld. Han gav dig en fåglar, bro. Han blev en zoo-expert. Snälla. Ska jag ge dig ett exempel? Ni ryker er ett kakfläkte. Exakt det. Det är nu, alltså, det ja, skit inte i det bror. Nej, vad är alltså, det? Skit inte i det bror, skuppe. Det är äldre människor som använder dem. Nej, det är äldre människor. Vill du ha äldre människor? Mamma, pappa, okay. Bestvar, bestemor. Det är dem. Men inte vi yngre. Det är snälla, vi. Det räcker. Det är inget ordspråk. Jag ger André, du kommer åka ut. Med huvudet före. Nej, kommer jag ett ordspråk? Ja, vi, vad han sa. Vi brukar inte... Du tar lite silver med tio guld. Ja. Ja, oj, vad svårt. Det där var bra. Ja, men vi brukar inte dem. Aha. Mm, jag gillar inte det. Jag gillar inte. Okej, okay. Du blir jagad av Hassan. Med en toffla i handen. Wow. Och du håller på och springer ifrån honom. Och du ropar efter hjälp. Så vad säger du? In i rollen sitter. Ja, hjälp mig. Utan lev in i rollen. Nej, skrik hjälp. Ja, men kan du skrika? Hjälp! Tror hjälp du? Mig! Vänta, tror du att folk kommer hjälpa dig? Om du springer och säger hjälp. Hjälp. På riktigt, du blir jagad av Hassan. Och vad skriker jag när jag jagar dig? Han jagar dig med tofflor, nu ska jag döda dig. Och vad gör ska du? Ska jag visa dig hur jag skriker? André! Jag ska döda dig! Okay. Jag ska döda dig! Och hur gör du? Ser du? Du springer, och sen? Hjälp! Jag skriker, kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Handa på hjälper till han. Jag låter dig döda honom. Nej, jag hjälper inte dig! Vad hjälper dig? Bram! Kom igen nu. Du måste låta rädd. I själen. Någon måste hjälpa mig. Hjälp mig på, jag skulle inte fortsätta jaga dig om du ropade hjälp på det här. Jag skulle bli så här, det här är en miskin, ska lämna dig. Du, spring nu, André. Här, ta mina pengar. Ta mina pengar, jag vill inte röra dig. Bra, bra. Du leker just nu med isen. Du på där, har sett det här mellan Sverige och Norge. Det finns is. Och du går just nu på den här isen. Och det har smält, bror. Och du måste klara dig nu ordentligt. Om vi ställer dig en fråga, du måste svara ordentligt. Vad heter havet mellan Sverige och Norge? Vänta. Säg. Saltsjöbadet, jag ber dig. Säg. Vad är det för hav mellan Norge och Sverige? Ja, du menar hav, Jani. Ja. Ja, exakt. Du har pratat! Ja, du vill ha havet, Jani! Vad heter havet? Jag vet inte. Alltså, han sa det till mig! Han sa det till mig! Jag vet inte vad du vill ha havet, Jani! Det där är svenskt! Josef, det är bra. Vet du vad problemet är nu? Det finns inget hav mellan Sverige och Sverige. Okej, just ett ordspråk på norska. Det är kört. Då har du chans. Jag är låst på att du ska ut med dig. Är det till chans? Ja.
En mikropenise? Hva da? Mikropenise? Hva sier du? Sa du mikropenise? Hva sier han? Hva sier han? Se igjen! Se igjen! One more time! Tulla! En gang til. Wallen søtta seg. Ingen kropp i isen? Ingen kropp i isen? Ingen kropp i isen? Hva betyr det? Translation? It's min... Ta det lugnt. Aha, ta det lugnt. Oh. Hey, det där ordspråket, ni har patent på den, tror jag. Voilà. Ingen annan i hela världen kan säga så här, ta det är lugnt. Kan aldrig, kan det. Ett ordspråk där man säger, det är lugnt! Du sa innan, 17 någonting. Visst, du sa 17. Ja, 17 vad då? Ja, 17 någonting. 17. 17 maj. Va, är det där er någon sån här speciell dag? Är det nationaldagen? Ja, det är dagen vi fick eget land. Nationaldag? Ja, nationaldag. Okej, okay, det var det. Jag förstod inte innan. Eget land, bror. Jag förstod inte att det var nationaldag. Ja. Okej, okay, men... Kan du säga en mening på svenska? Vad slags mening? Alltså, vad som helst. Som alla andra. Alltså... Vad händer, grabbar? Det där är inte vem som helst som kan säga det. Det där är jättebra. Och vad betyder vad händer grabbar? Varsågod gutter. Varsågod gutter. Jag är nu framöver. När jag kommer till jobbet. När jag kommer till jobbet. Jag kommer att säga vad händer grabbar. Varsågod gutter. Åh på gud låt oss. Walla låt oss. Nej. Varsågod gutter. Varsågod gutter. Eller nej det är grabbar. Varsågod gutt. Varsågod gutt. Varsågod gutt. Visst. Nej. Nej. Va? Dere tre gutter. Men på tal om gutter, jag tänker på vi alltså svenskar till exempel, vi älskar korv med bröd, köttbullar med potatismos. Yeah. Vad är nästa nationaldag? vi liker fisk. Det fullt av fisk. Fisk. Ni gillar fisk. Ja. Men är fisken den där korv med brödet? Nationalrätt. Alltså vad är alla äter i Norge? Alla i Norge. Ja, ni silje och alla sitter där och de ska äta. Grandiosa. Grandiosa. Det där är jävla pannpizza. Det där är fucking italien. Pannpizza. Till och med hosten blev arg. Nej men såhär typ i Sverige. Det är köttbullar med potatismos. Ja, det vet vi alla. Okej, och vad är det i Norge? I Norge där... Fisk? Nej, det är, vad heter det? Turfisk? Det är färike. Färike? Kärke, bra måste jag. Fårikål. Fårikål. Varför säger alla fårikål? Alla! Hon sa fårikål. Så alla efter bara fårikål. Så han uppe till höger. Han kollar på dem. Han bara, fårikål. Vi går vidare, till nästa. Kan du säga en mening på svenska? Ja. Okej. Hon har tränat, hon har väntat. Okej, jag ska se exakt där. Okej, säg. Abo, vad säger du då? Wow! Okay. Det började här. Det började här. Och sen det sista ordet då, det gick tillbaka till norska. Nej, Abo, lyssna, det är jetski. Garin skakar på sin gött. Det här är musik! Det är musik! Du sjunger så att det är slått. Åh, valla, valla, valla. Twerk på en Benz eller någonting. Twerk på en Benz. Ser du? Du lyssnar på musik. Okej, okej. Så vänta, ni i Norge, ni gillar svensk rap. Svensk rap, ja. Ja, det är så. Men det är inte så tvärtom. Ja, men på svensk så är det liksom ju mer... Det är fint att höra på. Norska lite mer sånt. Bara sån här. Ja. Inte sant? Nej, men jag menar, det är inte så tvärtom att svenskar dör för norsk rap. Jo, men det är bara att vi inte förstår språket, Ram. Jag tror svensk rap är tjock stort. Nej. Men helt ärligt, det är svenskar. Det förstår väldigt lite norsk. Ja, det är väldigt träge. Det är vi som förstår alla. För vi norska är väldigt sån här. Och det är väldigt sån... Ah, exakt. Ah, så är Sverige så där? Eller kanske bara det där... deras svenska... Kalla direkt fördomar. Nej, jag har upplevt. Nej, det direkt. Här är sant. Alltså sån där...
kundeservicen deres, liksom. Mm. Okay. Mm. Nej, jag förstår. Jag respekterar det. Förstår. Ja. För jag hade velat lyssna på norsk musik och kolla så här, norsk YouTube. Men jag förstår inte. Ja, du förstår ingenting. Ja, du är ingen dikt. Okay. Ja, Benedikte. Benedikte. Kan du ge mig tre kända norska serier? Okej. Okay. Skam. Exit. Och alltså jag kan bara typ reality, alltså jag kan inte sån ordentlig norsk Paradise Hotel liksom. Så Paradise Hotel då. Nej, hon har övertygat mig. Vi går vidare till sista. Hon har övertygat. Ja. Jättebra jobbat. Jättebra. Vad kostar en pizza i Norge i snitt? 150. Nej, det där är fett billigt. Men vänta. Det är fett billigt. Vänta, 150 kronor? Nej, danska. Ja, men en medium pizza, 150 kronor. Danska kronor. Nej, norska kronor. Ja, norska kronor. Ja, och det där det är dubbelt. Så då jag kan tro på dig. För deras 150 typ 300 här, visst? Nej. Inte? Det är omvänt. Norska och svenska kronor är väldigt lika. Är det lika? Ja. Typ. Men de känner, jag har alltid fått höra att det är billigare. Svenska är billigare. Ja, det här är viktigaste så efter det vi ska rösta ut er allihopa. Okay. Du ska ut definitivt. Den är skit. Jag säger. den är skitviktig. Okay. Jag har en krona. Eller hur? Hos er i Norge. Ja. Varför finns det hål i era pengar? Kan någon svara på det? Ja. Vadå kanon? Har ni sprängt en kanon på det? Nej, jag vet inte. Du har inte svaret. Kanon. Du kan putta en tråd genom det. Nej. För att samla på det. Nej. Nej, det är inte därför. Det är därför. Nej. Jo. Nej. Visst. Är det för att man ska kunna göra en 2 Chainz med den? Kanske det, du vill ha den på nacken? Nej, har du Frodo eller vad då? Du ska till Mordor. Så på riktigt, ni har hål i era pengar för att ni ska ha det som halsband? Ja. Nej, det är för att den inte ska samla damm. Där. What the fuck? Du håller i krona ingen framför. Kunde svara. Du har en krona och när du ska gå sola och du inte vill ha något på ögonen, du lägger dem här. Exakt. Du löser det. Istället för gud, Bram, hur svårt är det? Okej, grabbar. Ni har ställt för många frågor. Det är dags att rösta nu. Kör. Okej, vi ska ta ut 2 pers. Upp till höger. Spik ut. Du ska ut. Du är ute. Lång gång, bror. Nu den andra. Bra, vi gör det snabbare. Den andra. Vem andra? Ett hav, bror. Tror du André? Eller tror du jag ser så här. Uppe vänster är garanterat. Norsk. Garanterat. Ingen rör Henrik. Ja. Henrik. Halan! Henrik är klar. Han har fått translator hela episoden. Han kunde vara här! Ge den till Henrik. Och sen han svarar, bror. Ja, det är exakt så. Du kollar, hon var på väg också. Henrik är kvar. De är tre nere. Ja, alltså, de har övertygat mig att de är norska. Men Andrea. Ja. Ge mig! Om ni är osäkra på André, ge han snabbt 2 frågor och sen... Ge han. Kan du ge mig, vet du, 3 kända skådisar? Från Norge? Ja. Nej, vi tar ut André också. André också. André ute och han är ute. Är ni säkra? Ja, bror. Det är André Svensson. Jetski, bror. Vem säger Jetski? Hej, jag heter Benedikte. Jag är 18 år. Och jag är norsk. Yes! Vi gjorde ett bra jobb faktiskt. Jag var nöjd med dina svar. Vi gjorde ett bra jobb. Ja, vi gjorde ett bra jobb också. Hej, jag heter Cecilie. Jag är 26 år och jag är halvt norsk och halvt chilensk. Så du är norsk? Jag är norsk. Yes! Fuck yes! Yes! Nu! Ge han till chans! Ge han! Hej, jag heter Havi. Jag är 19 år och jag är icke norsk. Jag tror jag är norsk, slapp av. Åh, shit, åh, på gud, där jag blev orolig. Hon fortsätter. Voila, jag blev tjock orolig där. Surprise, surprise. Jag heter Henrik och jag är 100% norsk. Jag är bara norsk. Straight up norsk. King Henrik! Ja, yeah, very good. Men ni var skitduktiga, grabbar. Vi var det. Ja. Alltså, fucking broder och alla. Vi är nästan från Norge. Ja, jag hörde det. Ska jag vara helt ärlig? Jag var jättenöjd med den här inspelningen och med er allihopa. Ni gjorde ett bra jobb. Ja, jag lovar. Det här var jätteroligt. Skitroligt var det. Faktiskt. Tack. Hey, ska vi flytta till Norge? Men du är med din golftröja. Nej, vänta. Jag heter André. Hjälp mig. Jag heter André och hjälp mig. Säg det. Jag heter André Henriksen. Jag heter André. Jag är 17 år. Jag är halvnorsk och halvsvensk. Bra. Du är inte norsk, så du ska prata svenska. Jag är du svensk. Yes! du har bra dia. Alltså, bra. Kolla. Fett bra uttal. Är du halvnorsk? Okej. Okay.
Jag bör inte säga att du... Sätta. Tack för att du kollar på det. Nej. Han förtjänar inte det. Jalla, bror. Är du från Norge på riktigt? Nej. Okej, okay, berätta. Vad heter du? Vart är du ifrån och så vidare? Hej, jag heter Abbe. Jag är 17 år. Vi är 17 år, vilken jävla inspelning. Tack för den här videon. Hoppas ni gillar gissa. Alla retar mig norsken. Oj, här. Norrmannen, norrkvinnor också. Shoutout till hela Norge. Fuck, jag älskar er och er dialekt. Vi ses nästa vecka. Ta hand om er. Vi är 17, gutte. Vi är jävla gutte.